Okej, nu har vi kollat stjärnor i ett tag. Kolla där. Vi kör. Ulan. Okej. Ja. Nej, inte biljett. Trött jag är. Jag ska dra hem efter det här också. Ja. Jag glömde det. Eller hur? En gång till och så glömmer jag. En gång till. Jag ska åka ner. Jag bara. Okej, jag sitter knä den här gången. Oh shit. Ramla. Nej, det kommer hon. Okej. Nej. Peace out. Det här är vantarna. Här är vantarna. Vill du ha dem? Nej, fint. Här. Hejdå. Ja, hejdå. Jag går den här vägen. Okej. Ja, det är sällskap. Va? Det får jag sällskap. Det får jag med. Ja. Ska jag slänga den här så kan du... Nej. Det är liksom här. Man kan väl åka på den ändå. Ja. Kolla, innan taget. Hej Lisa! Man ser lite. Ja. Vad är Johans mamma? Okej, jag märker det. Och så mamma. Lisa mamma. Sabina. Mamma. Ja, Sabina. Jag tänkte bara hur allt är intressant där. Ja. Jag fattar inte. I don't get it. Du? Ja. Ja. Jag gjorde så här, ja. Men så här. Peace. Peace. Oj! Ja. Peace. Man bara. Peace. Jag bara inte. Åh! Jag bara... Alltså, gör det. 1, 2, puss, peace. Va? 1, 2, svetat. En puss. Puss. På fingrarna. Och sen peace. Har du? 1, 2, puss, peace. 1, 2, puss. Peace. Nej, okej då. Hejdå. Hejdå. Jag lägger in den här videon på YouTube.